Ja, hej och välkomna till en ny film. Det var ett tag sedan sist och det har att göra med att jag och Enar har träffat fler veterinärer än älgar under en period. Jag har utrett ett hjärtfel då, som jag visste om det, men jag har varit väldigt orolig, som ni kommer se senare under en sekvens här som är filmad. Men det slutade bra som tur var, så nu är vi ute i älgskogen igen och det kommer komma lite filmer, så häng med. Ja, när man har den äran att sitta på pass, så för mig är det i alla fall viktigt att få igång en brasa det första man gör, för jag fryser. Sen är det bara att trycka i sig lite matsäck och kolla telefonen, se om det kommer en älg och försöka njuta lite av stunden. Men den här dagen skulle det inte bli mycket älgobservationer för min del i alla fall. Ja, här står vi och tittar ut över lossen. Jag har gjort ett ryckmenare på morgonen och ska byta trakt nu. Så vi lastar in oss i bilen och åker till nästa ställe och släpper Enar och så tar jag lite lunch. Med macka. Och vatten. Och förhoppningsvis älg. Vi får se. Då har vi fullt ståndskall. 1,7 kilometer ner där. Nästan i skidbacken. Jag har vinden i ryggen. Jag står och tittar mot. Det är 987 meter där nere. Skallindikatorn är inte att lita på, men får vi se. Min rågång är ju här. Så är det myskogshägn här. Så det är bara hoppas på att det kommer hända. Men Ekipaget ville inte komma in på marken, men Enar ställde om några gånger när jag försökte få knuffa. Men det var stolpe ut, tyvärr. sök! Ja, även fast det var strumpor på hund idag så var det stolpe ut, så vi fick nöja oss med korv och kokkaffe. Men det räcker ju det med. Ja, det är här jag börjar oroa mig för hjärtat på Enar. Hur går det? Du är tillbaka här nu. Ja, se. Hur går det med... Du har ju strumpa på dig. Det går fint, va? Ja. Nu är alla strumpor kvar. Ja. Varför hittar du inga älgar då? Finns det inga älgar? Det är tråkigt. Tråkigt, Enar. Ja, ska du ge er iväg då? Hitta en älg. Ja. Sök du. Sök. Är du trött? Ja. Ja, då får du gå vid fötterna då. Ska du inte jaga mer? Äh? En hund som inte jagar. Herregud. Ja, nu har det fart på. Är du färdigjagad? Är du trött? Ja, du får jaga mer om du vill. Ja, nej, men då kopplar vi och går hem. Kom! Så. Ja, det är inte likt Enar att komma och lägga sig vid fötterna i skogen, så packa in honom i bilen och for till en veterinär. De satte diagnosen hjärtsvikt på honom. Trodde väl inte han skulle kunna jaga igen, men de sa väl också att man kunde kolla vidare hos en specialist. Så jag grät i några dagar och sen for jag hem till Östergötland med honom och hälsade på Otto.
Och sen så åkte vi och träffade en specialist. Oj, hej på det. Nu är hundar överallt där. Ja. Du är så liten, Otto. Du är en så liten fjant du. Ja. Ja, när vi har morsat på Otto och installerat oss hemma så ger jag mig ut på lite smygjakt. Medan Enar får vänta på att träffa en specialist. Och jag passar på att krama en tall. Det ger en bra styrka. Ja, när man är och jagar hos greven då får man passa på att krama tallen. Den är grotesk, den här tallen. Man kan ju undra vad den här har sett för någonting. Vad han sitter på för hemligheter och historier. Det är en fin stock i alla fall. Så det är bra att krama en tall. Få lite urkraft. Så nu ska vi jaga vidare. Korp. Jag sätter sig där. Ja, jag åkte med Enar till en specialist i Stockholm och de gjorde en väldigt grundlig undersökning på honom. Diagnosen vart väl att han har blåsljud på hjärtat och myxomatös eller vad det heter. Det är någonting skit på klaffarna. Men i ett sånt tidigt stadie så det behöver inte medicineras och alla andra värden ser jättefina ut. Jag ska gå och jaga med honom som vanligt. Behöver väl kolla honom innan nästa jaktsäsong är väl rekommendationen. Så det ska vi självklart göra. Men nu ska vi ta ett släpp hemma i Östergötland här bland alla vargar. Så det blir väl jaga med en klump i magen här. Men ska vi kolla formen på polaren i alla fall. Det tror jag. Ja, det här är ju nackdelen med att jaga förutom att det är varg i skogen. Det är ju att det är mycket annat än älg. Och Enar han gillar just kuta va. Så innan han har hittat den där så springer han gärna efter det som kan springa framför. Ja, Enar han har varit här och trodde han varit vargäten men han har ju skött sig bra. Han har hittat en älg som har stått där. Det var varmt. Ja, det är ljummenbajs. Vet det så mycket älgar. Ja, Enaren kom nog aldrig fatt de där älgarna så det blev inget. Men vi packade och får upp till Härjedalen, Jämtland. Här får man jaga utan varg och istället för ångest i magen så är det jämtro och inre frid. Det är stora kontraster men det är 60 mil emellan också. Sök. Där framme sitter det 5 tuppar i topp på. Det är bra. Jag kommer då. Kom och hälsa på mig. Kom. Nej. Hördu, vad gör du? Åh, fy fan. Nu flyger de, tupparna. Så mycket fåglar här. Vad gör du då? Kom. Kom och hälsa på mig. Kom och hälsa. Måste komma och hälsa. Måste komma och hälsa på mig. Lite närmare. Ja.
ha det så här bra. Minus 5-6 grader blåser. Arktiska isvindar. Skogsfågel överallt. Hunden jagar ren. Inte en älg i syne. Solen går upp och man bara fylls på med endorfiner och glädjehormon. Jo då, till slut hittade jag en älg, men den ville inte stå så. Det for iväg. Nu ska vi ta nya tag här dagen efter. Det ser så mysigt ut. Det är sådana här kuddar i skogen. Det är väl, han har gjort 2 runder. Inga jätterunder. 300-400 meter på båda. Se om man kan ta lite fart nu och hitta den här. Ja. Hitta dem där. Det är stigning här, så ska jag arbeta oss upp för ett berg som är, jag vet inte om man ser det här. Vi är alltså på 620 höjdmeter nu. Och vi ska upp till 750 eller vad? 780 kan man gå till också. Nu. Hörs att han själv. Han kutar iväg hela vägen härifrån. Tjoff, fanns inga älgar här. Så gick han in här och tog upp dem nu. Står han och skäller. Får vi se om det stannar. Det står ju rätt bra just nu i alla fall. Han hör ju när han skäller. Det är 2 kilometer däråt då, fågelvägen. Ja, 1,7. Så vi får se hur vi ska göra om det stannar till då. Kan komma till skott. Men vi ska väl ta oss dit och försöka filma lite i alla fall. Gud vad roligt det är! Det är så kul när det skäller! Haha! Ja, man hör hund. Nu är vi 1,3 kilometer ifrån. Ja. Ja, det är underbart. Underbart här. Alltså, nyp mig säger jag. Nyp mig. Det är fantastiskt. Ja. Det är magiskt. 388 meter däråt. Det står väl ungefär nästan vid vindkraftverket där som har stannat. Så vi ska kliva in här. 272 meter däråt. Det är ganska brant där. Så vi får se hur det går. Vilken fin dag alltså. 200 meter.
sidan skulle jag gått då. Jag kan inte veta att han står exakt där. Ja, där gick inget vidare när jag var inne på det där. Där jag tittade på kikaren, det var ju en älg. Och den tittade ju på mig med tydligen. Så det skenade iväg. Sprungit några kilometer här nu, men ena den skäller stötvis. Och jag har väl förhoppning på att han ska kunna få stopp på det där igen. Jag släppte ingen vind på det, utan det var mer att de var oroliga när de såg mig då. Så får vi se. De har inte sprungit över något av mina spår heller. Det är bara hoppas det kan stanna här längre bort. Får vi se. Uppdatering. Nu står det fast. Man kan höra hur han... Och det är 1,4 meter fågel... Eller 1,4 kilometer fågelvägen. Däråt. Det blir mörkt. 14:41. Så vi har 2 timmar på oss ungefär. Här är vi på väg. 400 meter. Det är som en kulle här borta där det står. Jag ska täta så sen. Se om man kommer åt. Här kan jag grubbla på hur polaren fattar att jag är här. Hur vet han det? Jag har smugit hela vägen. Inte gjort ett ljud. Vinden är perfekt. Hur vet han att han ska komma och kika efter mig? Ja, när jag försöker göra en ansmygning här så blir det väldigt dålig. Så sätter jag mig ner också helt fel, men där ser jag ju ett hondjur och sen en kalv efteråt. Jag har sett på spåren också på väg ner hit att det är ko och kalvarna och folk. Så de får ju syn på mig och så går det lös. Och så ställer ena dem en gång till. Men det är för nära stängningstid så det
bara packa ihop i princip. Men jag har ju någon mil till bilen också. Ja, nu är vi på väg hem. Till bilen. Enarna står och skäller här borta. Inne på grannens. Men det är för sent för att skjuta. Så får bara lägga ett litet spår här. Ganska nära rågången. Sen hitta till bilen. Jag har 5 kilometer kvar. Men det går inte att klaga. Månen är på gång upp också. Så antennen är borta på Wii-junten, men vi får köra ändå. Sakta. Kommer han? Världens lyckligaste hund. Enar. En bra bit bort. 540 meter. Det har gått ganska trögt inom morgon tycker jag. Han har inte sökt ut något vidare. Det verkar inte vara någon hemma där borta. Jag gjorde ju en repa på några kilometer bort. Det verkar väl som att han är på väg tillbaks nu. Så vi får väl se. Jag får svänga ner så. Vi ser. Misstänkt upptag här borta. Han kutar ju. Vägen här så fick han ju känning. Inga skallen, men det är ju borta. Jodå, det har börjat stanna. Han bara stänga av. Så det är roligt. Kan nog komma här så. Får se om han får stopp på det. Ja, han tog ju upp här nere vid 34. Så stannade en stund här, men det var ju alltså 30-40 sekunder. Så saktade ner här och så skenade lite. Och nu verkar han ha fått stopp. Ja, hyfsat. Det rör sig lite här inne, men jag vet inte riktigt vad det är för älgar heller. Men det verkar ju vara stopp där. Vi får röra oss. Nu har vi 530 meter kvar. Står på andra sidan kullen här. Ja, här har vi ungefär 200 meter kvar till polaren där han står och yrar. 130 meter. Nu börjar det bli verkligen spännande. Det rör sig lite mot mig i det här läget. Samtidigt som jag rör mig mot ekipaget. Så vi möts nog här snart. Ja, på något sätt så har ju flippskyddet lyckats öppna sig. Så jag har ju snöstorm i hela tuben. Så det ska bli spännande att se hur det här går. Immar igen och ja, totalt haveri. Här tycker jag mig skymta en älg och mycket riktigt så kan jag konstatera att det är en älg, men mycket mer än så kan jag väl inte se i det här läget.
medan min kompanjon jobbar på så sitter jag och funderar på hur jag ska bära mig åt. Jag har konstaterat ko och kalv. Och nu behövs en plan. Så det är väl bara att vara lite snabbtänkt. Ja, planen blir att päta runt granen här jag sitter och det är lättare sagt än gjort. Det är busk och sly och ris i vägen. Men man är ju smidig som en ninja och vältränad som en elitsoldat så man är väl älgjägare. Ja, kalven kom och ställde sin lucka här. Det var inga konstigheter med det. Jag visste vart hund var, att vara utom skott av långt till vänster. Det var inga konstigheter. Sköt ett andra skott med för jag tyckte först han markerade inte ordentligt. Och jag är lite orolig i och med att jag hade tejp på pannan. Men det andra skottet markerade han ju väl. Så better safe than sorry. Gick det då, Gunnar? Gick det då? Fick det tag in? Det var bra jobbat. Ja, hej på det. Hej. Hej. Är han död? En fin liten kalv då. Ah, nej. Inte i benet. Inte i benet. Gud vad du är duktig. Ah, det är så bra. Det är så bra. Det gick ju bra det där. Man gick ungefär 10 meter och hunden har gjort ett kanonjobb. Jag kan inte vara annat än nöjd som hund förra idag. Så prata med henne ordentligt och berömma lite. Ja, raggande. Vi kan köra lite tankeverksamhet. Det är ju en kvigkalv. Han är skjuten 9 december 2022 i Jämtland, Härjedalen. Kan ju få gissa vad ni tror slaktvikten är och kommentera nedan och sen prenumerera och ja, tumma upp. Så ska jag försöka ta ut den här ur skogen. Här är inte enar mycket till hjälp. Han drar gärna åt fel håll. Men jag drar åt vad jag tycker är rätt håll. Men vi ska nog komma till slakteriet idag med. Jag kan väl avslöja slaktvikten i nästa video. Om det blir älgjakt eller toppfågeljakt vet jag inte riktigt än. Men det lutar mot toppfågeljakt. För det var väl den sista älgen som vi hade på tilldelning i vårat jaktlag. Så far jag inte hem till Östergötland och hittar någon älg där så är det väl troligtvis sista för en liten period framåt. Men vi får se. På återseende i älgskogen. Upp i Jämtland vill jag leva, upp i Jämtland vill jag vara. Ja, det känns det som att livet får precis vad det vill ha.
istället och